26 i England och USA är tum eller inch och fot eller fot är fortfarande vanliga längdmått. De har uppkommit genom att man en gång i tiden använde människans tumme och fot som längdmått. I Sverige används tum och fot ibland i speciella sammanhang. Så har vi en tum. Betecknas med en med två sådana. Är lika med 2,54 centimeter. Står i er bok. En fot. Betecknas med en med bara ett sådant. Apostrof. Är 12 tum. Och det är ungefär 30,48 centimeter. Okay, ska vi titta på A nu då? En amerikansk basketspelare är 7 tum. Nej, 7 fot och 2 tum. Sorry. Det vill säga 7 fot och 2 tum. Beräkna hans längd i hela centimeter. Okej. Okay. Så har vi först 7 fot då, multiplicerar med 30,48. Här har vi där centimeter. Sen vi kan kanske addera direkt nu. Adderat med 2 tum multiplicerar med 2,54 centimeter. Så vi har bara för 7 tum och 7. Nej, 7 fot och 2 tum. Det är lite svårt att säga det för min del. 7 feet and 2 inches på engelska, det är lättare för mig. 30,48 adderad med 2 gånger 2,54. Så är det cirka 218,44 centimeter. Där heter B. B. Frågan. När man talar om en 32 tum TV betyder det att bildrutans diagonal har längden 32 tum. Kristin mäter diagonalen på sin TV och får resultatet cirka 102 centimeter. Hur många tum är det? Så 102 den här gången dividerar vi med 2,54. Så får vi 102 dividerar med 2,54. Så det är ungefär 40 tum. Så säger det liksom 40 med 2. Apostrof. Eller citattecken kanske heter det till och med. C. Hur många meter är en 32 fots segelbåt? Så vi har 32 fot. Multiplicera med, och kanske vi kan använda en annan. 32 fot. Så. Multiplicera med 30,48 centimeter. Så 32 multiplicerar med 30,48. Här har vi 970. 975,36 centimeter. Men 975,36 centimeter kan vi dividera det med 100, därför att det är hundradel, centimeter är hundradel. Skulle jag kunna ta bort den här nu så blir det meter direkt. Så har vi 9,75 i alla fall. Vi avstånd 36 meter, cirka då. Eller cirka som 9,8 i er bok i alla fall. CD. Titta på D. Vad säger D där?
Storleken på jeans anges ofta på formen WD32 eller waistline 32 och längd 32. Detta betyder att midjevidden är 34 tum och benlängden är 32 tum. Erik mäter sin midjevidd till 86 cm och benlängd till 80 cm. Benlängd. Ska vi titta. Så har vi 86 cm. Vi måste dividera den med 2,54. Så har vi 4 tum. Så 86 dividerat med 2,54. Så har vi 33,8. Jag skulle säga 33,8 där. Ungefär. Så vi skulle omvandla den till 34. Och den andra. 80 cm. Längden då. Dividerar med 2,54. Så har vi. Eller ungefär och igen. Så har vi 80. Dividerar med 2,54. Så det är 31,5. Är tum. Tum bägge två. Så. Eller 32 tum. Så han skulle köpa. Vem är han? Erik skulle köpa 34 med waist. Och längd 32. Och det är väldigt stor. Jag brukar köpa 30 och 30. Jag är en kort människa.